6 veckor har jag kunnat träna och sen kom tillbaka. Den här veckan faktiskt så kan man väl säga att jag kände av axeln. Något sånär, inte överdrivet, men jag vet jag kände en viss pulserande känsla efter några set. Det har ju varit mycket mer den här veckan som man kan läsa i journalen mer. Tricepsträning, jag lade även ut ett pass från då liksom hur vi kör triceps, hur det kan ha sett ut efter. Då det är mycket, eller inte mycket, det ska inte vara, men det kan förekomma rotation i axeln. Så det kan vara en orsak till att det liksom har stökat lite för mig. Men det är ändå okej, okay. Jag var funderad på det liksom och tänkte och tog med mig det. Men det jag kände det var att jag lyfte upp axeln, armen i det läget där jag vet att det nyper och känns mycket när jag har haft ont. Och ungefär 30 sekunder efter setet har varit avverkat så känns det inte längre. Så jag kom givetvis viktigt att ha koll på det, men jag vill tro att det ska vara ganska så lugnt. Och förhoppningsvis inte så farligt. Det här är första passet i veckan vi ser. Och då lever jag av här det här passet. Alltså då på mina 90 kilo gör jag 24 repetitioner. Och jag börjar smalt, sen ut till medelgrepp då, som är då lillfingret på ringen. Smalt alltså pekfingret mot det blanka, medel är lillfingret mot ringen. Och sen kör ett brett grepp med pekfingret på ringen. Jag sitter och gäspar så lätt när jag pratar här om mig själv och tittar på mig själv. Det är inte den högsta tänkbara underhållningen man kan tänka sig. Det där var, visst var det där, ja precis, nu är vi på tredje setet här. Och de här repsen då har jag helt enkelt börjat på 90 kilo med 20 reps. Så det är 20 reps, 6 set på de här tre olika greppen. Och sen höjde jag till 22 reps veckan därpå, 24 reps veckan därpå. Sen då 26 reps vart därefter. Och tanken är att jag ska... Sitter och gäspar. Jag har ätit så jag är väl trött. Jag har kört första passet på veckan efter den här veckan, på vecka 7. Den videon är lite sen, men så det här passet som då jag har kört idag när jag sitter och pratar, det var uppe och gjorde 26 reps. Här är då smalbänken. Som sagt, det här är ju mitt svagaste grepp av de här tre. Så det är ju det här som kommer vika sig först. Men här ser man, här tutar jag på med 90 kilo. Vi ser de sista, här tappar jag fart lite på sista repetitionerna. Men det är fortfarande snärtigt och övertygande, liksom tydliga utlåsningar. Och inga konstigheter. Det är okej att sitta. Ja, nej men så länge jag liksom håller det. Jag kommer nog höja när jag når 30, när jag når 6 set 30 repetitioner på 90, då kommer jag höja vikten. Jag kommer nog inte höja så mycket för jag vill behålla den här greppvarianten. Så jag kommer kanske höja till 100, inte mer 110 tror jag. Och köra därifrån på de här passen istället. Här ser vi mitt sista set då som jag gör med då max brett grepp. Och här ser man, jag har lite, det ser lite snärtigare ut. Det ser lite mer hydrauliskt ut. Jag är ju mer bekväm i den här stilen, jag kan den här stilen. Håller på att experimentera lite vart jag ska ha fötten, ifall jag kan få ett annat tryck än vad jag har. Mitt utförande när jag kör bänkpress och min teknik vill jag hävda är väldigt fulländat. Men inte 100% fulländat. Så jag försöker liksom vända på lite stenar för att hitta. Här går vi in på pass 2 i veckan. Ett speedpass. Jag försöker vara så explosiv som möjligt. Nu kör inte jag med band här än. För att jag vill addera det eftersom. Jag vill först köra lite. Jag får spela de här lite tidigare. Och ta Nocco nästa gång. Sen sitter Jesper. Här ser vi bra Johan. Innan såg vi Robin. Här ser vi då Amanda. Min fästmö. Ska lyfta på. Hur mycket är det på här? Det är minst på 40 kilo. Ja, det är 50 kilo på. De där banden är de är väl ungefär 15 kilo totalt i toppen. Här ser vi Oskar. Ungefär 20 kilo band där på honom. Väldigt snärtigt. Det som händer med banden är att man kan ju vara explosiv med banden utan, just för att de skickar ner stången. Så man får... Det här är Flipper. Det är en ny kille. Han har lite svårt med tekniken, ser vi han dunsar i. Det här är Putte. Putte har varit borta. Han tränar också på hak, men han fick en blodpropp. Han åt för mycket Ben & Jerry's, men nu är han tillbaka i alla fall och tränar och är tyngre än någonsin. Här är då
ser vi mig på speedpass. Jag kör det här då på 100 kilo. Då kör jag 3 set. Smalt grepp först. Så jag gör 3-3 med ett smalt grepp. Och setvilan här är den inte ens en minut. För jag körde med Filip, så vi körde liksom, jag kör, han kör, jag kör, han kör. Så jag kan tänka mig att setvilan någonstans låg på 30 sekunder kanske. Här ser man lite långsammare. Det är 10 kilo mer för varje gång jag, så greppen jag använder här, det är smalt pekfinger på ringen. Sen när jag har handen centrerad mellan ringen och vad heter det? Mellan ringen och det blanka. Och sista greppet, det bredaste greppet jag använder, den som jag kallar medelbrett. Då är det lillfinger på ringen. Eller medelgrepp kallar jag det bara. Här ser man sista sättet på 120. Försöker vara så explosiv och snärtig jag bara kan. Men det blir inte snabbare än sådär. Efter körde vi hantelpress. Här ser vi första setet med 40 kilo då som jag kör. Jag har 23 repetitioner på det här. Det har varit ett riktigt dåligt set. Man ser att jag gjorde 23 och sen 20. Så går man all out så ska man tappa mer, kan jag tycka, när man är uppe på de här repsintervallerna. Ungefär, i alla fall här hantelpressen som är ganska... kräver lite mer koordination eftersom du inte har liksom en låst stång. Men... som sagt, hantelpress är inte min grej. Och det här är andra passet, tredje passet hantelpress jag gör på över ett år. Så jag försöker bara ticka på det och bli bättre och bättre. Här är vi inne på pass 3 i veckan. Det här tävlingen då kommer liksom avgöras äga rum. Tävlingen, jag och Filip som står i tyngre 10 tröjan, nej tyngre 9 blir det. X eller IX är 10. Persona non grata t-shirten kan man köpa på tyngre, ganska roligt. På ryggen står det persona non grata och ett kryss över då tyngre 10. Här får vi se de vi var några som körde det här passet som gasade. Här av Robin först. Robin har problem med tekniken. Här ser vi att Robin inte säckar ihop så mycket när stången kommer ner, utan han har tagit spjärn mot så liksom håller. Så när stången kommer ner så havererar liksom inte kroppen. Den studsar inte, utan han har kontroll på den och vänder den muskulärt. Och inte liksom att han hivar på den med kroppen. Det står inte här några noteringar på vad Robin gör för reps, men det står bara för vikten på stången. Jag ser det första sättet. Man kan ju klippa bort gäspningar, men nej. Här ser vi Filip första sättet på 120 kilo. Tävlingen var alltså, det var, jag tror jag fick 400 kommentarer, någonting sånt där. Man skulle gissa hur många repetitioner kan jag och Filip göra på 120 kilo när vi har 3 set vardera, så vad får vi ihop totalt? Så här är då första setet som till tävlingen då på 120 kilo. Filip har fått till sin teknik också, så liksom bänkar likt på samma sätt som Robin här nu, att det blir liksom ingen nedtagning som hela kroppen ska ta emot, utan går ner stabilt och vänder vid bröstet. Har kontroll. Samma sak även om det skulle vara ett stopp där, så skulle det se likadant ut. Här lyckas Filip låsa ut. Sådana där reps har han inte hunnit lyckats låsa ut på jättelänge. Så jag vill hoppas och tro att det är tricepsträningen vi ligger i som har bidragit till det där. Totalt 14 repetitioner är vi uppe i nu. Så har man varit med i tävlingen och gissat, så länge man gissade över 14 så är man ju inte bränd än så länge. Här ser vi mig då på 120. Kör ett smalt grepp första setet. Inte en superdag. Värt att tillägga att klockan är vid 7 här någonting, tror jag. Tror klockan är kring 7. Jag gick upp 5:20, vilket är väldigt många timmar tidigare än vad jag gått upp den sista tiden. Det här var för att Oskar som kör nu på 150 kilo, han gör 10 reps. Oskar är 19 år gammal och väger 100 kilo. Oskar som kör nu, sen Flipper som vi kommer se snart. Flipper tekniktränade bara, han är ny på gymmet. Slalomåkare, så de skulle börja jobba, så vi sa men vi kör före jobbet, för liksom, kan vi köra tillsammans, men det var första och sista gången. Här ser vi Robin igen på 105 kilo. Han försöker, vi ser att Robin där nästan vänder lite, stannar i telefon. Han står kvar i telefon. Robin vänder lite nästan innan bröstet, och det har jag sagt åt honom att göra, för att jag har sagt att hittar du kraften rätt och gör rätt, då ska du kunna luftvända. Utan att tappa kraft. För Robin har problemet att han skulle luftvända för någon vecka sedan när vi tog tag i det här, då bara halverade han totalt, för han hade inte spänningen. Han var stark nog, men hittade inte spänningen. Fick inte spjärn mot golvet och i höften.
fick upp trycket. Så men han har hittat rätt där nu, så jag tror att det kommer svara för honom på tunga vikten med. Och han har ett PB på 130 kilo. Jag tror att PB väldigt snart är ett minne blott. Här har vi Filip då på andra sättet. Vi har totalt nu fått ihop 31 repetitioner. Visst stämmer det? 31 repetitioner. Om vi har 14 plus 17. Det måste det väl göra. Ja, det gör det. Och som sagt, så länge man är i över 31 repetitioner så har man inte bränt sig. Och här ser vi också det här jag pratar om, tekniken återigen. Det kommer komma ut en artikel om det här med anspänningen. Dels på tyngres hemsida kommer den läggas ut. Sen kommer jag även lägga ut den på min hemsida. Och här låter då Oscar ta bara stången så mycket som behövs. Så Filip ska fortsätta få jobba genom lyftet hela vägen. Här har jag flyttat ut händerna lite. Lillfingret på ringen. 120 kilo. 1, 2. Och här är jag igång. 44 reps totalt gjorda. Många gissade... vissa gissar en kraftig bit över 100 repetitioner och andra strax under. Så just nu så ser det ut att landa någonstans plus på 100 plus minus 10-20 stycken. Och som sagt, jag hade inte Filip heller, inget klipp den här dagen alls. Sekt och tung. Jag var ute och gick 8 km för att passa, för jag trodde det skulle hjälpa mig att komma igång. Men jag tror nästan det hämmar mig istället. För jag hade så mycket, mycket blod i bena. Kall och stram över axlarna. Och bröstet. Så jag tror liksom. Givetvis tror jag det är bra att komma igång när man ska träna tidigt. Men när man inte har gjort det på så länge. Så kan det vara svårt att prestera häpnadsväckande bra siffror. Här ser vi Oscar igen. Det här är väl tredje setet på 150 om jag inte misstar mig. Ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och vi ser rena 8, lyft 8. Inga konstigheter, det är rätt upp och rätt ner. Inget fladdrande, inget stötande. Det är bara en maskin som jobbar upp och ner. 3 tior på 150 kilo. Jag tror här hade Oscar kört en eftermiddag så hade han ju säkert kunnat mäkta med 11-12 reps i första sättet. Här ser vi Flipper som får jobba här på att hålla spänning i kroppen. Bra. Skulle nog behöva gå ner lite långsammare för att ha kontroll. Men här sparkar på benet. Lite spänning där. Förut när jag sparkar på hans ben, då bara vekte in sig direkt. För han hade inget tryck i bena. Så han börjar hitta in och hitta rätt mer och mer. Robin, som då har hittat rätt nu. Fortfarande lite att jobba på, men helhetsmässigt. Så hans grund och stå på hans utgångsläge är ju godkänt. Helt klart nu mot vad det har varit. Han har varje repetition som när stångarna kommer ner har hela kroppen liksom gungat till nästan 1-2 cm och sänkts. Ska vi se. Kör vi på här Filip. Sista setet för tävlingen. Jag gör bara 3 set de här passen. För att normalt sett gör jag 5 set max reps när jag tränar. Men ni kommer se de andra här göra 5 set. Men jag har varit borta nu, det här är femte veckan tillbaka och sen vilar jag bänken lördag, söndag. Och på måndag när jag kommer tillbaka och ska bänka, det kan jag väl säga nu, för nu har jag kört mitt måndagspass när det här spelas in, så är jag sliten i triceps och i bröstmusklerna. Och man behöver absolut inte återhämta sig helt, men det är just det här att jag fortfarande är sliten efter 2 dagars vila och jag tror att det är tillräckligt med stimulans i början. Så jag vill liksom inte höja bara för att höja. Jag vill höja för att det ska vara ett syfte. Här kör jag på mitt sista set. Här var jag ganska sliten faktiskt. Och sen så. Jag var inte igång den här dagen. Det var samma sak. Jag är inte igång nu heller. Samma sak. Sist jag körde på 120 kilo. När jag varit ute och sprungit över en mil innan. Då har vi alltså 101 repetitioner vart. Och då har jag kollat på. Det var några som hade gissat rätt på det. Och av de som hade gissat rätt på 101 repetitioner så är det ni som vinner. Jonte-03, Joel Persson, Ornengym. Så ni kan kontakta mig om jag inte hinner kontakta er. Ska vi lösa så ska ni få då varsitt flak Nocco Raspberry. Den här burken alltså. Det är helt klart en av mina Nocco-favoriter. Jag tycker den är väldigt god. Jag gillar burken, hur den ser ut. Jag gillar syftet med burken. Att det är lite det här retro-gaming-grejen.
Här ser vi Oscar igen på 150 kilo. 330 pounds. Lips. Här tyvärr så som vi ser, gör han 9:e repetitionen. Och här försöker han med 10:e, men ja, det gör han. Gjorde han 10? Förlåt, det här kanske var Oscars tredje set. Där ja. Förlåt, det här var Oscars tredje set. Då avslöjar jag för mycket förut. Och med det sagt så förstår ni också att Oscar kanske inte klarar 10 repetitioner i sitt fjärde set. Här ser vi Crazy, här ser vi Robin som ska göra sitt fjärde set i ordningen. Jag är ganska säker på att det här blir. Men ni får helt enkelt avnjuta resten av passet så gott ni vill och så gott ni kan. Några minuter till här ni får se. Ni får inte se mig någon mer, men ni får se mina träningskamrater köra. Och de är alla på olika nivåer och på olika, i olika skeden. Men alla utvecklas hela tiden och går framåt. Och liksom nu flera av dem som håller på längre har börjat hitta hem i tekniken. Och när tekniken är på plats och allting, då är det bara gasa i träningen och givetvis i rätt doser. Och välja rätt typ av träning vid rätt tillfälle. Och så den mesta träningen är bra. Så länge träningen har, liksom man kan motivera sin träning och den är under liksom kontrollerade förhållanden, så leder det ofta till framgång och till resultat. Och håller man sig till sin plan och inte får resultat, ja då tycker jag att det är läge att se över det på något sätt. Bara kolla vad man gör, göra mer av det man gör om man det, eller någonting annat man kan. Det finns gratisprogram på nätet att hitta. Jag skriver gratisprogram som finns på både min hemsida och Tyngres hemsida. Jag säljer även det här 10x10 bänkpressprogrammet. Det kan man ta efter man kanske testar ett gratisprogram i så fall. Det är inte jättedyrt, men man får ändå betala en slant. Ifall du pratar om bänkpressen finns det också andra program som jag med andra gör, som är generaliserade program som har hjälpt många människor mycket. Jag ska inte drabbla mer i det här egentligen. Saken är liksom, om jag inte pratar över ljudet som en voiceover, då kan, när man hör musiken, då kan YouTube säga ajabaja, det här har du inte rättigheterna för att spela den här musiken. Så därför är det ganska bra med en voiceover. Därför är det ibland tyst på mina filmer, för att YouTube går in och stänger av ljudet och säger det här får ni inte spela. Men vi testar i alla fall. Och så får ni se här, Oscar 150 kilo, 19 år gammal, väger 100 kilo. Otroligt stark, kommer att göra fantastiska vikter inom en inte allt för lång framtid. 6, kom igen nu. 7, det här klarar du. 8, 9 och sista. Fort, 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 fort. Nej. Nej. And everyone will remember you as a loser. Everyone's watching to see what you can do. Men jag kör bara 3 sets. Ja, jag vill inte bli för stark. Om du gör en 2a. Som förra veckan. Men det gör du inte. Vilken dag? Ja, det var en lång skånk här. Din bästa gå bort vinkel. Du var i mjukisbyx. Kom igen nu. Bra. 8, lås den där. Så, bättre ben. Ja. Ja, det där hade du aldrig gjort i fredags. Nej, men förra fredag. Var det 2a? Eller förra fredag? Ja. Yeah.
till det bordet. Ja, kör Oskar. Ja!